När du delar den där magiska date nighten. När du delar den där festliga middagsbjudningen ni kunde ha haft. När du delar en bild från bokcirkeln. När du delar en perfekt torsdagkväll. När inte precis varje smakupplevelse måste delas med någon alls. Eller när som helst när livet leker, finns SIA Glass.